Mingel TV befinner sig i Söderhallarna. Det är bara några minuter kvar tills festen ska börja. Det är Söderhallarnas höstbrunch och Sven von Essen som bjuder in. Idag ska vi prata om kändiskap. Hur kända är folk egentligen? Och kommer de ihåg när de gick på sin första? Kom ner nu, jag får skitont i nacken av det här. Sven, det här är din fest idag. Ja, det är ju det. Är man nervös minuterna innan? Man är panikslagen. Skräckslagen är jag. Ångestfylld. Det spelar ingen roll hur många valium man tar. När var du på din första kändisfest? Åh, det måste ha varit typ år 90. Eller nej, 91 tror jag. Hur kändes det att gå på sin första fest? Då hade jag ju precis gått med Army of Lovers och då gick jag och höll Camilla Thulin så här under armen och var jättenervös. Men det var ju så jävla länge, det är 15 år sedan. Det är ju, fan, jag kände mig lite Jurassic alltså. Då gick jag faktiskt med Anna Bok på min första kändisfest. Hon hjälpte mig och talade om för mig alla de här oskrivna reglerna, vad man måste göra när man går på kändisfest. Det är att hälsa på festarrangören. Och man får inte ta för mycket mat. Man ska vara här artig och man ska pussas på kinden och allt där. Och det är ju så, det är en oskriven regel. Men jag tycker det är lite töntigt. Jag tycker att man ska göra som man känner. 1994. Programledaren Trudy tog med mig på Mikael Bindefelds vin- och spritfest. Och jag minns att jag hörde Runar. Vad fan är Anna Järphammar? Jag vill killa med Anna Järphammar. Ja, det var 1945. Och jag hade en vit och en svart klänning. En vit svart klänning. Och massor av fotografer som kom. Och ändå var den här banandrottningen med och flera kända människor. Här? Nej, alltså överhuvudtaget. Kändisfest? Ja, det var nog 1972 tror jag. Det var 25 år efter att Alice Timander gick på sin första. Ja. Ja, just det, just det. Varför går du på de här festerna? Vad är det som lockar för din del? Ja, det är ju limporna. Gratis limpor. Ja, visst. Det är ju bara därför man går. För det går ju uppenbarligen ganska mycket i alla fall. Ja, men jag är exhibinist som alla andra. Jag tycker det är underbart att bli plåtad och vara med på bild. Det är min grej. Hur länge har du gått på kändisfester? Vadå, är det här kändisfest eller? Ja, det här är en kändisfest. Jo, jag såg Ian Wachtmeister. Han är ju känd. Han var här. Han slängde faktiskt, vi kan filma här. Han slängde faktiskt mat i den här papperskorgen. Jo, visst. Kolla här. Det här är Ians rester faktiskt. Ian har käkat räkor. Och han har ju inte spytt i den, så att det är lite svårt att se vad han äter. Men det ramlar in inbjudningar ibland. Och ibland inte. Men jag får aldrig till Bindefeld. Men nej, och det är för att jag har busringt till honom en gång. Det var att jag ringde till honom och sa att det var en jättestor fest på gång. Och han blev jätteglad. Och sen så ville han att jag skulle faxa ett prospekt. Och då sa jag bara, ja men det behövs inte, jag skulle bara hälsa en sak. Han bara, nej men det är bättre om du faxar och så man vet hur festen ska anordnas. Nej, men jag skulle bara ringa och säga att du inte var bjuden. Kjell Eriksson här står och gör sig lust över din motorcykeldress här. Vad är det du har på dig egentligen? Det är Lindeberg och till skillnad från Kjell Eriksson så får jag mina kläder. Jag behöver inte köpa mina. Och så undrar jag, svettas jag lika mycket som Kjell? Det gör jag inte, va? Nej, jag tycker du är mycket fräschare faktiskt. Han svettades jättemycket. Mm.